Först och främst, vad gör Integrum för någonting? Vi vill förbättra livet för personer med amputation. Och vi är idag världsledande med hjälp av vårt unika implantatsystem för att möjliggöra skelettförankrade proteser. Och vårt kliniskt välbeprövade system har i dagsläget hjälpt hundratals individer att återfå en ökad livskvalitet och bättre funktionalitet. Vad är fördelarna med skelettförankrade proteser? Fördelarna är väldigt många och jag skulle gärna vilja lyfta fram det utifrån ett patient- och användarperspektiv. Förra veckan så träffade jag en av våra patienter som har en väldigt kort stump och tillbringade sin tid i rullstol tidigare och gick på kryckor i vissa fall. Och man kunde helt enkelt med konventionell teknik fungera och var tvungen att använda rullstolen i stor utsträckning. Med våra produkter, våra skelettförankrade proteser, så möjliggjorde vi helt plötsligt att den här personen helt enkelt kunde börja gå igen och fungera på ett normalt sätt. Och det är alltid lika trevligt att höra om den här stora livskvalitetsökningen som vi faktiskt bidrar till. Och just den här patienten blev faktiskt pappa för ett par månader sedan och har helt enkelt möjligheten nu att fungera precis som vanligt med sin nya son, vilket är fantastiskt trevligt. När grundades Integrum? Integrum grundades 1998 av mig och min far Per-Ingvar Brånemark, som var den som utvecklade tandimplantat på 60-talet. Jag har varit vd för bolaget fram till 2015 och i samband med att vi fick FDA-godkännandet har jag blivit erbjuden en gästprofessur på University of California, San Francisco, som jag också accepterat. Nu börjar de två årens gästprofessur gå mot sitt slut. Men jag kommer vara kvar i San Francisco. Jag har blivit erbjuden en fast tjänst som professor vid ortopedkliniken för att hjälpa dem att bygga ett centrum, ett nationellt centrum för skelettförankrade amputationsproteser. Och vad innebär det här för Integrum? Jag tror att det här är det bästa som kan hända för Integrum i USA. UCSF är ett väldigt välrespekterat universitetssjukhus och att de nu vill satsa stora resurser på att bli ett ledande centrum för den här tekniken kan bara vara till godo för bolaget. Ser du fler möjligheter i USA? Ja, definitivt. Jag är ju inte där bara för att behandla patienter utan jag brinner ju för forskning och utveckling. Och vi har varit väldigt lyckosamma hittills och har redan över 5 miljoner dollar i forskningsanslag i ett samarbete med både amerikanska försvaret och MIT. Hur stor är den här marknaden? Marknaden är väldigt stor och jag tänkte börja med USA som ett illustrerande exempel. Tittar vi på populationen som är amputerad just nu så är det ungefär 2 miljoner individer. Cirka hälften av dem är amputerade på grund av ett trauma, exempelvis bilolycka eller cancer. Och 20% av den delen av populationen har så stora problem, de har kort stump exempelvis, kort del kvar benet eller armen så att de inte kan använda en traditionell lösning. Och tittar man på den marknaden så är det ungefär 200 000 individer och översätter man det i pengar så blir det cirka 5,6 miljarder US-dollar. Vem betalar för det här? Tittar vi på Europa så är det offentligt finansierade sjukvårdssystemet primärt. Tittar vi på den amerikanska marknaden så är det försäkringsbolag och amerikanska försvaret. Och vi tillhandahåller avancerade medicinstekniska produkter med goda marginaler. Ni har ett FDA-godkännande. Vad betyder det här för er? Det är oerhört stort för oss. Vi är det enda bolaget i världen som har ett marknadsgodkännande på den amerikanska marknaden. Vi har inlett samarbete med ledande universitetssjukhus och vi har behandlat ett antal patienter på ledande militärsjukhuset i Washington. Och Department of Defense, amerikanska försvaret, är en av våra kunder. Dessutom så har vi ett väldigt försprång jämfört med våra konkurrenter. Vi bedömer att det kommer ta dem ungefär 4-5 år innan de får ett liknande godkännande som vi har. Hur ser er konkurrenssituation ut? Vi konkurrerar främst med konventionell teknik som finns på marknaden, hylsproteser. Men vi arbetar väldigt aktivt med och kommer arbeta ännu mer aktivt med att visa på de stora fördelarna som vi ger slutanvändaren, patienten. Det finns också ett antal mindre aktörer som tillhandahåller benförankrade proteser. De har inte hållit på speciellt länge och har inte använt de här systemen alls i den utsträckningen som vi har. Dessutom så är vi själva på den amerikanska marknaden. Det pågår också en aktivitet hos de stora globala ortopedbolagen. Det visar på att det händer mycket i marknaden, men Integrum ligger oerhört långt före.
Hur många patienter har hittills fått era implantatsystem? Vi har idag behandlat över 400 patienter fördelat på 13 olika länder runt om i världen. I Europa och nu även på amerikanska marknaden som är det senaste tillskottet. Ni gör en ny emission inför noteringen på First North. Vad ska pengarna användas till? Integrum är ett forskningsdrivet bolag och vi vill nu med hjälp av emissionslikviden ta steget till att bli en stor internationell aktör och fokusera på kommersialisering. Tittar vi på amerikanska marknaden så kommer vi etablera oss på ledande universitetssjukhus och bygga en infrastruktur för våra implantatsystem. Tittar vi på den europeiska marknaden så kommer vi bygga vidare där vi finns och accelerera aktiviteter, marknadsföring, försäljning och etablering på nya marknader. Sedan så vill vi också ta möjligheten att kommersialisera de fantastiska potentialerna och innovationerna vi har i bolaget som hjärnstyrda proteser och behandling för fantomsmärta. Avslutningsvis, varför tycker du tittarna ska investera i Integrum? Sammantaget så bedömer vi att det nu är rätt timing för att ta nästa steg i bolagets utveckling, växa markant och bygga en stor internationell verksamhet. Och vi välkomnar alla nya aktieägare som vill vara med på denna fantastiska resa. Med det vill jag tacka för att ni ville komma hit och lycka till framöver. Tack så mycket.